Ja, Tove, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tack så jättemycket. Varför har du valt att ta steget då från Vittsjö hit till Djurgården? Nej, men det känns som rätt steg i min karriär. Jag känner att jag vill testa någonting nytt och ser det här som en spännande utmaning för nästa steg i karriären. Tiden i Vittsjö, den var lyckad för dig? Ja, det var 3 bra år för mig. När jag kom dit så hade inte jag så mycket speltid sedan tidigare. Så jag fick verkligen spela in mig och har känt att jag har växt som spelare. Absolut. Men oturligen så drabbades du av en korsbandsskada och var borta länge från fotbollen. Mm. Förra året skadade jag mig och det var väldigt olyckligt. Skulle precis dra igång med säsongen. Så det var ett tufft år där, fullt med rehab och komma tillbaka. Men nu känner jag att jag är starkare än någonsin. Och det ska bli kul att se hur det går här i Djurgården. Men det känns väldigt bra. Och inga problem med knät? Nej, ingenting alls. Det är egentligen bara att förebygga nu att det inte händer igen. Så jag har bra kontakt med sjukgymnast här och med tränaren. Så att jag ska verkligen förebygga nu på försäsongen. Så att jag bygger upp knät och musklerna runt knät ännu mer. Sean då, vad har han sagt till dig när han har försökt locka över till Djurgården? Nej, men han har ju pratat gott om Djurgården och jag har ju sett hur andra spelare har gjort den här resan. Olivia Skog och min kompis Johanna Karnryd. Så jag känner verkligen att det här kan vara ett steg för mig i rätt riktning. Och jag hoppas att jag kommer få en stor roll och kommer ta det på största allvar. Så det är bara positivt. Och du tror att Djurgårdens sätt att spela fotboll kommer att passa dig? Ja, men absolut. Och det är väl också en stor del till att jag vill testa det här. Och jag tror att Djurgården kommer passa väldigt bra för mig. Spela genom lagdelarna och jag tycker att tränaren Magnus Pålsson har gjort ett bra jobb med tjejerna. Och det kan nog passa in för den typen av spelare jag är. Absolut. Och vilken typ av spelare är du då? För de som inte har järnkoll på det, om du ska beskriva dig själv så här, både styrkor och svagheter. Mm. Jag är en spelare som vill spela genom lagdelarna. Teknisk, utmana en mot en. Sen så har jag nu under de här åren, nu har jag blivit lite äldre, fått liksom bygga upp försvarsspelet och de delarna. Liksom bli en jämnare fotbollsspelare, vilket jag tycker att jag har gjort nu i Vittsjö när jag har fått mycket speltid. Men jag hoppas att jag kan bidra med min kreativitet och teknik. Och sen har du mycket erfarenhet också. Du vet vad som krävs för att man ska nå hela vägen. Du har bland annat 2 SM-titlar i bagaget. Ja, alltså jag har ju varit där när jag spelade tidigare i Linköping. Så jag får testa på det. Och även via landslaget vann EM-guld med F19. Det är ju några år sedan nu. Men jag har varit med och fått vinna de här stora titlarna. Och det har jag med mig. Och nu känner jag att jag vill bidra med det även till Djurgården. Känner du en press att du ska komma in som kliva in som någon slags ledare i Djurgården? Faktiskt inte. Jag gillar att ha en press och jag har väntat på det. Att få större krav på mig och jag tror att det kan göra att jag växer som spelare och person. Så att, jag tycker bara det är kul att få press. Och flytta till Stockholm, det är en stor grej. Det är en stor grej. Jag har inte så bra lokalsinne och sådär. Jag har lite släkt här. Familjen bor i Nyköping så det är ändå ganska nära. Så jag får bara lära känna staden. Men det ska bli kul och att det händer lite mer grejer och om man är ledig idag så kan man hitta på mer saker och komma in i laget och hänga med dem, så det känns bara kul. Ja, inget ont om Hässleholm, men det här är lite större. Jo, men det är större, absolut. Så jag får bara komma in i Stockholmstempot här. Lagkompisarna i Djurgården, känner du några sedan tidigare? Jo, men jag känner Nelly Lilja. Jag har spelat med henne tidigare i ungdomslandslaget. Så det är kul att jag känner någon i Djurgården, men jag hoppas att lära känna alla tjejer. Och på tal om landslaget, du har mycket rutin från olika ungdomslandslaget. Vad har du för målsättningar framöver med landslagsdelen? Ja, men jag har varit med i A-landslaget på några samlingar tidigare. Varit aktuell där, men det har inte blivit några landskamper än. Men det är absolut ett mål jag har att få chansen där. Men jag känner att
jag har fokuserat väldigt mycket nu bara på att komma tillbaka från min skada och få speltid. Så att det har varit där liksom som ett nästa mål, och jag hoppas nu den här säsongen att jag kan ta nästa steg och vara med och konkurrera i A-landslaget. Den närmaste framtiden då, hur ser den ut med flytt och såna här bitar? Men nu så har jag inflytt i lägenheten 1 december, så jag ska landa i det och fixa lägenheten, och sen så är jag redo för att starta upp sen i januari. Tackar så mycket, och återigen varmt välkommen. Tack så jättemycket.